Hallå, hallå. Fredag igen, hörni. Från ett halvsoligt, halvmulet Tumba. Det är inte lika varmt som det var förra veckan. Då var det riktigt jäkla varmt. Men det är fortfarande skönt. Det är en bra sommartemperatur för att åka jänkarbil i alla fall. Och det är huvudsaken. Idag så ska vi köra raggarbilarnas raggarbil. Som man brukar säga det. Tusentals raggare kan inte ha fel. Impala är fantastisk. Och det är precis så det är med Chevrolet Impala som modell då. Den bilen har blivit omåttligt populär, mycket tack vare att det finns extremt mycket delar att få tag på till de här bilarna. Vilket gör att vad som än går sönder så kan man med relativt enkla medel få ordning på det igen. Och det är ju det som är, ja, det är receptet till en lyckad populär bil. Det är därför Impala har blivit så himla poppis. Året 1958, årsmodell 1958, då börjar ju då historien om det här med Impala. För att då kommer nämligen Chevrolet Bel Air med sin top of the line modell då, som heter då Bel Air Impala. Och den bilen är ju ikonisk av idag, och den var även med i Sista natten med gänget. Där var det en vit och sportcoupé 58 som var skitfrän. Man satt och dreglade över den där när man var liten och snurrade den här filmen flera gånger om. Idag så ska vi göra då en 1960 års modell, så det här är ju då en 60a. Och det är dessutom något som kallas för flat top. Och det är ju då, ja, flat top, terrasstak kallar man det också för. Och det har egentligen att göra med att taket sticker ut utanför bakrutan där bak. 60an som vi har fått in här på museumet. Den här bilen är även då på våran salesavdelning. Har vi lagt ut den, men vi kommer också parkera in den här på museumet. Så kommer ni och besöker oss, så kommer ni också få se den här härliga bilen inne på museumet. Det är ju då som jag sa en 60, det är ju då fyrdörrars HT, men då kallas de generellt sett för flat top när det är fyrdörrars, den fyrdörrars sportmodellen då. Den här bilen, 59an, kom ju då först med de här liggande fenorna då. Så att det blev väldigt liggande fenor, och sen 1960 så fortsätter man ju med det. Men då blir det inte de här svepande måsvingarna, utan då har man hackat av det lite grann. Vi kan väl gå in bak och titta lite på det här, för det är skitsnyggt där på de här bilarna. Och man har dessutom, 58 så har man ju då runda, alltså tre stycken bakljus på Impala. Och sen då får man ju det då 1960 igen. För att 59an har ju liggande måsvingar och måsögon, eller vad man ska kalla det då. Men ni ser här i alla fall formen, att här har man då en, precis här uppe kommer den här knicken då, där man går rakt. Så att det blir inte den här svepande måsvingen 1960, utan då har man istället det här knicket i mitten. Och man ser det, om man tittar i metallen snett framåt, så ser man att här någonstans är det bäckat, och sen går det upp dit och sen går det tillbaka. Supersnyggt. Och som sagt, de här bakpartierna blir ju jäkligt häftiga också, tack vare att man får så väldigt mycket space här under då den liggande vingen. Och under till generellt sett så får man ju ett svep. Ni ser här, det blir som en kurva precis under då där bakskärmen svänger bak och blir då till bakpartiet. Jäkligt läckert. Snygga stående ribbor i bakgrillen. Och sen har man då en klassisk stor stötfångare med även då optionsfenor. De där är rätt säker på att det är options, så att man kunde välja till då ha sådana där fenor också på stötfångaren bak. Jäkligt coolt. Så vi sveper lite åt sidan då, hörni. Här har vi då sidopartiet med då dubbla elantenner. Supercoolt. En stor del av karaktären är ju när vi har de där dubbla antennerna. Det blir jäkligt, jäkligt snyggt blir det. Och sen så ser ni hela formen på bilen. Varför man då också kallar dem för flat top är ju ganska uppenbart, för att taket är ganska platt, ganska rakt. Och i vanliga fall så är det ju då svepande att det kommer ner, men det gör ju också att vi får en speciell bakrute, ett bakruteparti som också sveper runt. Så det blir väldigt, det blir annorlunda på så många olika sätt. Och det här är coolt. Det är riktigt coolt det. Och sen glider vi in på Impala texten, Impala symbolen. Med då också den här hoppande antilopen som Impala anspelar på. Crossed flags. Och sen så har vi då Impalan som studsar emellan. Och sen har vi också den här snygga futuristiska kromade flygplanet, flygplanslisten. Som också, om vi filmar snett framifrån här, så ser ni också hur coolt det där är. För det där är
gör att det blir karaktär i hela bakpartiet sen. Så att här är det ju platt på dörren och sen kommer den här listen och sen bygger den ut och bygger upp och sen så blir det som en tunnel, en vindtunnel då, som att den kommer flygandes, utskjutande från bakpartiet framåt. Jäkligt snyggt det där. Ja, vi öppnar dörren så kikar vi lite inuti då. När vi ändå har kommit så långt. Otroligt snygg kombination med svart bil och rödvit inredning. Gör sig väldigt, väldigt bra tillsammans. Här sitter man gott. Gott om plats. Och sen så ser ni där runda, sportiga instrumenten. Sen har den också, om ni tittar där nere i mitten, så ser ni att det är fläktutblås där nere. Och även längst ut på kanterna så har vi de här runda utblåsarna som vi pekar på här borta. Det där är ju då att den är ut, den är equipped med aircondition. Så att den här bilen har, tror jag eller ej, fungerande aircondition. Det är jätteskönt när det är de där supervarma dagarna. Då är det helt underbart med AC. Man blir ju lite bortskämd med de här modernare bilarna som faktiskt har AC. Även om man är van att köra KD, korsdrag, så är det rätt skönt faktiskt att ha. Så när jag drog igång den här och testade den första gången så kände jag att det är rätt skönt. Det är en fördel att ha det där faktiskt. Så är det. Ja, vi bommar. Fortsätter vi framåt. Supersnyggt. Och så har vi hajfenorna uppe på framskärmarna där, ser ni också. Jäkligt coolt, hajfenor. Egentligen skulle man nog säga att det ser mer ut som från ett flygplan. Den bakersta fenan på ett flyg skulle nog mer säga att det där faktiskt är. Men hur som helst, cool detalj. Fronten, Impala 60, jäkligt cool. Stor, bullig, men ändå väldigt estetiskt snygg. Man har ju fått till väldigt bra formerna tycker jag. Och när man tittar framifrån så ser man också det att det går verkligen rundel runt. Så det blir en väldigt snygg oval inramning på hela frontpartiet på de här. Dubbla liggande framlykter och sen har vi då Chevrolet Impala symbolen där med crossed flags i mitten på emblemet på grillen. Och Chevrolet text såklart på huden. Men cool. Passar väldigt bra i svart gör de också. Vi öppnar och tittar hörni. Mycket fräscht motorutrymme. Där borta har vi då aircondition kompressorn. Och sen så har vi ordning och reda. Och det coolaste utav allt i den här är ju faktiskt att det sitter en 348 i den. Så att de här, det finns ju då småblockare och sen har vi de här som räknas som bigblockare då, 348. Skitfräna maskiner. En cool grej med 348. Senare då när det blir 409 så är det ju mer eller mindre identiska ventilkåpor även på dem. Så att man känner igen de här maskinerna ganska snabbt. Sen när vi tittar då så ser ni också att vi har tvåkrets bromssystem. Ombyggt, jäkligt snyggt gjort. Bromsservo. Och sen har vi även styrservo på den här. Sen har man varit god nog att uppgradera till en aluminiumkylare. Så att det blir ännu lättare att använda. Jäkligt bra. Vi ska öppna också. Jag ska förbereda att ta fram nycklarna så kollar vi bagaget också. När vi ändå håller på. Jag lyfter luckan så ska vi titta. Här ska vi bara lyckas lista ut vad det är för nyckel. Vi testar oss fram. Åh, första direkt. Jackpot. Klint. Snyggt, med den här klassiska rutiga gummimattan. Och, hör och häpna, en 2/3 jack instruction. För den ena tredjedelen har tidens tand tvingat till att ge upp. Men jacking instructions och jack stowage. Jäkligt häftigt. Och här borta ligger en del utav då domkrafteriet. Tufft. Jaha, vi ska väl förbereda för lite ljuv musik. Jag tänker att vi drar väl igång bilen så att ni får höra hur den låter. Och sen så ses vi på sidan av bilen om en liten stund. Och så ska jag se om den här 348 vill starta. Så vi får lyssna på lite skön sång.
härliga V8-ljudet. Det gör hela ens fredag. Det är så jäkla nice. Alltså, man mår så gott över det. Det är samma vintertid när man går och startar upp bilarna i garaget. Bara för att få höra ljudet. Känna det sköna soundet. Hörrni, jag hoppas att ni får en jättetrevlig helg allesammans. Så ses vi snart igen. Sköt om er. Hej.